Jag går på hudar, det är något speciellt. Först det är något meditativt att gå upp, framförallt när man går i sån här fantastisk omgivning. Jag har varit nere och käkat lunch och sen lunch ska vi säga. Och nu ska vi alltså neråt. Vi gör kanske 800 höjdmeter innan vi åker ner igen till Cedars. Jag gjorde faktiskt förra åket. Och kamera skulle man ha. Njuter jag bara njuter. Ända ner till Ciderskap. Inte skidor till anläggning, kanske lite överluft. Jag ska gå ut lite. Okej, det blir väl 100 svängar. Sådär. Fredag. Eftermiddag. 5-tiden. Killing. Nu drar jag. Solen håller på att gå ner. Så vi säger hej då. På återseende. Solen kommer nog tillbaks. Vi kommer nog tillbaks imorgon. Hoppas vi. Så får vi avsluta vår Libanonresa med en fantastisk dag imorgon igen. Tack för idag, godnatt!